Welcome to Easy Conversations in Swedish. Kerstin och Sven pratar om pension. Sven, har du fått din pension på kontot? Jag vet inte. Jag har inte kollat än. Du borde kolla. Det är bra att ha koll på pengarna. Ja, men pensionen är ändå så liten. Ja, jag vet. Det är inte lätt att leva på sin pension. Allt har blivit dyrare. Mat, el, hyra. Precis. Man måste tänka mer på sin budget nu. Tur att vi kan hjälpa varandra lite. Ja, det är viktigt. Men kolla kontot ändå. Okej. Jag ska göra det senare idag. I Sverige får man pension när man slutar arbeta. Pensionen är pengar som man lever på när man är äldre. Pensionen består av flera delar. Allmän pension. Detta är en del av pensionen som administreras av staten och baseras på din inkomst under arbetslivet. Tjänstepension. Denna del betalas av din arbetsgivare och en viktig del av din totala pension. Privat pensionssparande. Här handlar det om det sparande du själv väljer att göra för att förbättra din ekonomiska situation som pensionär. Hur mycket pension man får beror på hur mycket man har arbetat och hur mycket man har tjänat under livet. För många är pensionen lägre än lönen man hade tidigare. Därför kan det vara svårt att få pengarna att räcka. Många pensionärer behöver planera sin ekonomi noga. Det är bra att regelbundet kolla sitt konto och sin pension så man vet hur mycket pengar man har varje månad. Ska vi ta en kopp te nu på verandan? Ja, det låter bra. Då kan vi prata lite om hur vi ska göra med ekonomin. Ja, det är bra. Det är lättare när man pratar om det tillsammans. Precis. Ja, prata pengar är bra ibland. Och titta även på andra avsnitt med Kerstin Och Sven.